det här kommer handla om hundar som gillar att plocka saker ute på promenaden. Ofta så handlar det om valpar eller unghundar. Men det är också ett beteende som kan bli inlärt. Så det är viktigt att adressera det tidigt så att det inte fortsätter att öka. För ni måste förstå att det här är en belöning för hunden. Och det är jättespännande att plocka grejer ute och till och med ibland börja resursa dem. Resurser är alltså resursförsvar. Och det betyder att hunden har fått erfarenheter av att vi kan också tänka oss att ha det där som de har hittat. Och därför så ökar försvaret gentemot oss i förhållande till den här sopan som de har hittat då. Kebabpapper, pinnar, kottar. De kan få resursförsvar för liksom bara litet toalettpapper. För att det handlar om att de känner att vi kommer ta det ifrån dem och hundar kan ha bytesdrift mer eller mindre. Och därför så blir resursförsvar triggat när vi försöker ta det som de också vill ha. Så att det är såklart en big no-no att göra, men jag vet att det är lätt hänt att hamna där, att du får panik och du vill bara ta det från hundens mun och så. Men det är ett väldigt dåligt sätt att lära bort det här beteendet. För det du kommer få är en hund som tar det ännu snabbare för att de är rädda att du ska hinna före och därför sväljer de väldigt snabbt. Och då börjar det bli extremt störande och det är kanske därför du har hamnat på den här kursen. Men vi kan dela upp det i två bitar. Så det ena är att liksom fynda på promenaden och liksom bära på det. Och inte på något sätt är aggressiv eller har ett resursförsvar. Och den andra biten är då när det har utvecklats till ett problem. Då hunden blir aggressiv för att du ska ta det här ifrån dem. Och därför sväljer de snabbt. Och då kallas det resursförsvar. Och då har det oftast börjat med det här fyndandet som bara var kul. Och så har vi gått till faktiskt ett riktigt jobbigt issue. Och har man riktigt otur så kan det sprida sig till även föremål inomhus då. Jag är faktiskt så snäll att jag bifogar en pdf till er som upplever problem med just det här med resursförsvar. För att veta lite hur man jobbar kring den typen av problematik.